FNs internationella atomenergiorgan IAEA befarar nu för första gången att Iran arbetar på att tillverka sin första kärnstridsspets. Det framgår av en hemlig rapport som nyhetsbyrån Reuters tagit del av. IAEA skriver bland annat i rapporten att det nu är bekräftat att Iran framställt anrikat uran. Iran förnekar all användning av kärnenergi i vapensyfte.